Mon namn är Sofia. Sofia. Jag går till det namn. Mon Jakob då. Schade ritali. Naimi. Naimi du namn eller. Oh my, vilken sirrig Jakob. Pocka tam bjejven. Vi ska ta en. Mm. Moni. Ja, men vilken moni det är att nu, vaj. Vaj, Naimi. Oj, vilken att ni äter. Socker. Socker. Gykta. Ja, bjeli. Bjeli först. Bjeli på stök. Ollorsatta. Ja, det är bjeli. Ollorsatta. Så. Oh. Vaik snaimia. Ja tälle pieli. Postak. Pieli. Fjärrot. Si dot na fräst ett fjärrot. Munna. Kalgo munna. Men och jag också. Vaik. Tino, ti hjälta. Minni. Så. Vilken den? Först en. Mm. Mm. Ja, ma dalle vilken ätnighet. Gykte deciliter javo. Eller dattele pota javo. Men vilken ätnighet satt i javo. Mm. Oh, större. Oj, dattele. Ja, dattele, dattele okej. Okay. Det vill jag idag. Ja. Kan jag unna till vilja? Unna till bara vilja. Så, nä. Boka med pulver. Pulver. Boka med pulver. Nej, det är bota jag. Boka med pulver. Och snälla. Där snälla. Det är bara bist att jag. Oj! Nej, jag går alldeles illa och unni moppibjällina. Så, akta bara. Bara akta. Så. Spajti, stäck, stäck! Moppi! Moppibjällaja, stäck! Mjölki. Då, en där på stopp. Fjärrmaskinen. Där potar jag om vilken ätnighet sirrinalnie. Mm. Så, kallt att någon jolo. Jag fick lite på min hand. Jag fick lite. Papi, tull. Tull. Papi. Jag fick bara lite. Sikot med all min bil. Lupet. Smekt upp. Kan alla börja med sitt chitja. Kup dotna sit. Jäkje dit valla dotna bara sit. Majstjet. Så. Dalle gilken sirrida. Gejet nalnia. Dalle gilken sirrida. Det är vilken vi har gett sirr i den allnia, Naimi. Då har jag pjägnilla. Lyktat något sirr i? Ja. Jag har ju majset. Ett kajk. Kajk sirr i det. Koppkött. Snälla, hon är det. Jag kan fånga den när det kommer. Det är kalka pissighet.
kanna luki vihte minut. Det är moju chen najsit. Shatta perfa. Nej, shatta perfa. Ja.